Fan, hetes det upp till debatt igen? Vi är ingen debatt. Vi är människa som lever för varje liv. Forskningen är på vår sida. Men fortsätter vi latterlige debatter. Vår skön är icke sexlig hälsa. Att vi har existert sia tidens morgon. Gamle konservative håller sig fast till utdatert information. Motivation till allt. Så att vi kan säga fuck är det gå. Fuck solvarsfången på ryggrad. Fuck är ni klinge. Fuck sätter på lia. Fuck turfs. Fuck Israel design. Women's declaration. Fuck visioning. Fuck you give it to Santa. Fuck Espen och Sosen. Fuck Norsk Luthers Missionsförbund. Fuck KRF. Fuck partiet i kristna. Fuck basuren. Fuck klassekampen. Fuck dagar. Snäll.